Och nu är vi igång, gång, Moa Herngren, ja, ja. faktiskt. du ja. pratar lite bokskrivarprocesser och vad som ja. händer när man sitter med en färsk bok som faktiskt kommer ut imorgon som just mm. din roman. gör som heter Skilsmässan. Hur är känslan då, då när andra ska få ta del av det arbetet? man har lagt ner så mycket tid på? Äh, ja, men det är lite blandade känslor. Det är ju jättekul och skönt att den är klar. och liksom häftigt att se sin bok i tryckt och allt det där, och lite overkligt och samtidigt superläskigt. för att Det är ju en intim process när man skriver bok. Man är ensam och man eh, har det väldigt mycket för sig själv. och sen Plötsligt ska då världen ta del av det här, och tycka, och gilla eller inte gilla. eller ja, det är... Det är, det är lite läskigt faktiskt. Lite härligt och lite, lite läskigt. Ja, ja, ja. Och vi har också rätt ut att det är första gången som du är efter fem gäst. Ja, ja. ja. Du har varit i andra delar av ja, det här huset. Väldigt. Och då är det faktiskt så att du, du blev ju lite rädd när jag sa att man kan få lära sig lite mer om sig själv ja, också. Ja. Men nu ska du faktiskt få göra det för okay. att Henrik ska berätta ja. lite mer om dig, okay. ja Det var lite roligt att du blev lite sådär småchockad över att man ska få en bakgrund här nu. Ja, ja, ja precis. Jag bara, vad har de grävt fram för skelett här nu? Ja, bara trevliga ja. saker. Jag ja, lovar, fint. vi kör. Ja. Moa Herngren hon föddes den 1 maj 1969 och är något av en multitalang. vill jag nog ändå påstå. Hon är nämligen journalist, författare och manusförfattare. Moa hon kommer från en minst sagt framgångsrik tv-familj som lillasyster till Måns och Felix Herngren. Och tillsammans har de liksom slagit sina kloka huvuden ihop. Bland annat när det kommer till den här tv-serien Bonusfamiljen som ju så många har sett. där Moa och Felix är två av skaparna och Måns har varit huvudregissör. Moa ligger också bakom en, ett gäng andra tv-succéer. Vi har Finaste familjen, vi har Svartsjön och inte minst Sjölyckan. Och den sistnämnda handlar ju om de problem som liksom kan uppstå när olika generationer ska samsas på ett och samma sommarställe. Då kan det dyka upp situationer som är minst sagt magstarka. Det var ett väldigt liv här ute. Det är bara, alltså, de försöker äta jättestarka saker. Oh, oh god! Oj, oj. Oh. Oh, nej, nej, du kan inte ta den! Du den där är 75 000. Akta dig! Du kan inte ta den! Du kommer att dö! Som en underlag. Du får lite peppar i den, va? Ja, lite peppar. Salt? Ja. Det var gott, ja. <tryckning> underbara Marianne Mörk där som vars karaktär uppenbarligen är stålmagad och som jag nämnde tidigare så är Moa också journalist och hon har bland annat varit chefredaktör för den här fina modetidningen L och det här är någonting som hon själv har skojat om på Instagram då skrev du så här, svårt att tro men en gång i tiden var jag chefredaktör för tidningen L. Och så ser vi de här bilderna med en sån här blå Ikea-kasse och hashtaggen fashionista. Mm. Och imorgon så släpps då alltså hennes nionde roman där vi får ja, två olika perspektiv på en skilsmässa genom Niklas och Beata. Den som lämnar och den som blir lämnad. Anna. Ja, Var det så läskigt att få en, en bakgrund? på sig själv. Nej, men gud, det var ju en superfin. <laughs> helt ofarlig, jättegullig. <laughs> Presentation. Jag tackar så mycket! Och du har ju verkligen legat bakom... Förutom tro... den här bilden. Då då. <laughs> den ska vi snacka om sen. <laughs> Nej, det, var ju, det var skönt att få bjuda på sig själv. Ja, ja, verkligen. Men, jag menar, du har, nu fick vi se ett, ett axplock från flera framgångsrika ja. filmer och tv-serier. Mycket kretsar ju kring just relationer. även mm. den här boken. Vad är det som är så fascinerande Tycker du med just relationer? Ja, men det är ju, relationer är ju på något sätt det är allting snurrar runt. Det är ju liksom livets nav, eller vad man ska säga. Det, och det man håller på med det är syskonrelationen, föräldrarelationer relationen till ens barn och då relationen till ens partner i en kärleksrelation. Så Det är ju det som, vi, som är så svårt, men också så fantastiskt. Och det, Liksom livet. <laughs> Så. Ja, det är det verkligen. Och den här Boken Skilsmässan, handlar ju om just en, en skilsmässa det från bådas perspektiv. Mm. Den som lämnar och ja, den som blir lämnad. Mm. Vad har varit mest givande med att skriva den här? Ja, alltså Det var ju ett sätt att undersöka en, sån här, en skilsmässa som kommer från, som en blixt från en klar himmel som ju många är med om. Och för mig så kändes det som ett väldigt skrämmande scenario. tror jag gör för de flesta. Så Det var spännande att, att dyka ner i en sån situation och försöka gå lite till sig själv. och se, Jag gör ju ofta så när jag skriver böcker. Jag försöker försätta mig själv där. Eh, lite som en skräckupplevelse. Hur skulle det här kännas? Och, eh, då måste man ju gå till sig själv och, och titta på sina egna tillkortakommanden och försöka och förstå sin egen relation och vad det är som för mekanismer som, som i såna långa, nära relationer kan utvecklas. Så det, har varit, det har varit lite av ett terapiarbete för både mig och min stackars man. som får stå ut med det här. Har du lärt dig någonting av att gräva djupt i just det här? Um, Ja, men det tycker jag nog faktiskt. Alltså, en grej som jag... Jag har ju dragit såklart många av de här... Det är en mismatch av, av allt. Det, det är liksom inte själv, självbiografi på något sätt. Men jag har ju liksom tittat på en del mindre smickrande sidor av mig själv och dragit dem ganska långt. Och en sån där drag som jag upptäckte till exempel som jag stört mig på ganska mycket med min man. Jag tycker att jag ofta är den drivande personen och den som fixar re, re, semestern och sådär. Och så här, kom igen, du kan väl... Men så insåg såg att... Det är också ganska bekvämt att vara den som får bestämma. Att det finns, ju liksom, att det finns man, fördelar. Det där finns också. faktiskt fördelar. Sånt, jag tror att de, vi människor är ju ganska grunden enkla varelser och försöker ju kanske få lite fördelar, även om vi ibland spelar martyr. Så att det är många sådana små liksom insikter jag har gjort. Och när det handlar om just skilsmässa så är det ju många par i Sverige som skiljer sig. Förra året så var det 23 647 mm. par som valde att gå den här vägen. Sett till det arbetet du har gjort, nu och den research du har gjort finner du något svar på varför det är så just här i Sverige? Eh, alltså... Jag, jag, jag skulle säga att... Jag tycker egentligen att Det är ett under att folk håller ihop så mycket som de gör. Det är ju svårt att leva tillsammans. Och jag tror sällan att Folk skiljer sig jag tror kanske att Vi har en mer liberal inställning i Sverige. Eh, inte det att man, att man skiljer sig bara så där men att, att man förhoppningsvis eh, inte bara håller ihop för sakens skull utan att man ställer lite krav på relationen. Att, man vill, att Det ska vara mer än ett ekonomiskt förbund. Men sen, det finns ju heller ingen statistik på olyckliga äktenskap. Man pratar alltid om skilsmässor. Så. Men, men det tycker jag att det glöms bort lite. Och Du har ju också varit öppen med i, i din relation, du lever ju i en bonusfamilj ja. också. Ja. Thomas, mm. din maka ni valde ett lite annat knep för att faktiskt få det att hålla ihop. Mm. Ni valde att flytta isär. Precis. Vi, blev, vi levde ihop i fyra år. och Sen var det, ju, som det är för många bonusfamiljer, ganska mycket anspänning. och kämpigt och kämpigt Det påverkade relationen också. Då blev vi särbos i fyra år. och Sen flyttade vi ihop igen, fast vi fortsatte vara gifta det Apropå det... tidigare snack om räntor, det var en ganska jobbig process. <laughs> men det, jag ska säga att det ändå räddade vår relation. Så, tror jag. Mm. och När det handlar om syskonrelationer blir man också mm. lite nyfiken. Menar, du, jobbar, du har ju två stycken kreativa bröder. och du ja. arbetar med, med en. När du skapar Bonusfamiljen då är det en brorsa och ja. hans fru. H hur ser de <laughs> relationerna ut? Jag menar, det är ju ganska fantastiskt att man kan arbeta med sina syskon. Vi är superglada för det. och det är faktiskt, Oftast är det en fördel, skulle jag säga. för att Vi känner varandra så väl, och man vågar då kanske säga lite... Man måste liksom inte låtsas vara coolare eller smartare än vad man är. Utan man kan vad tror ni om det här? Och känna att man blir dissad. Så. Men sen, sen tror jag också att vi har ju såklart våra liksom syskonroller som vi kan fastna i. Och, och Ja, men att, att, jag är ju lilla syster och det blir liksom en del tråkningar och re, att re, retas. Liksom, eh, speciellt kanske Felix, <laughs> om jag säger i husbil. Eh, <laughs> så, så finns det många exempel där. <clears throat> eh, men eh, när vi jobbar ihop så så är vi ändå så att då ändå att måste man lämna det utanför liksom, manusrummet. Och Det är vi väldigt bra på, eh, samtidigt som jag tror att vi... Vi delar ofta samma visioner och, och ser samma saker framför oss. Så att hittills har det var, bara varit eh, liksom kul och positivt. Och så får man hänga med Annars så ses man ju liksom bara på de här vissa tillfällen, kanske släktgrejer. Men... Och skapa skapar eh, mycket saker som är populärt hos tittarna. Och Stort lycka till nu även med den här romanen som alltså släpps i morgon. Ja. Tack, så mycket, Moa Herngren.